Segundo y último llamado. Damas y caballeros, vamos a dar inicio al video del canal de Panamá en el idioma español. Video del canal de Panamá en el idioma español. Le agradecemos el ingresar al teatro con alimentos y bebidas. Muchas gracias. Vad är båtarna då? Båtarna är borta. Det är alldeles stilla här. Mm. Det finns inte vad de kan ha tagit vägen. Det ska ju vara vältrafikerat det här då.